Det som var roligt, det är nästan allting. Att kunna vara på gymmet, kunna finnas där. Att finnas för alla ungdomar. Och sen känslan när någon ungdom kommer fram och frågar hur man ska träna och sådär. Det är för mig, ja, det är perfekt. Jag tycker själv att jag har växt väldigt mycket som människa. Och träningen fick mig att må bättre. Så jag fick ett större självförtroende egentligen. Jag blev inte bara starkare, utan jag blev starkare inombords. Det roligaste är att se dem växa in i den här rollen. Att från början kanske vara väldigt osäkra till att blomma ut och verkligen våga vara i sitt esse och våga vara, bara vara. Inte så mycket mer än så, utan vara där nere på gymmet och vara sig själva. Du vet, alla de här inspiratörerna som jobbar där, de inspirerade mig till att börja träna. Och varför jag vill bli en inspiratör, det är för att jag också vill inspirera unga som, ja, typ var som mig, hade ett dåligt självförtroende. Ja, det är väl det.